Veckans Sparpodd gästas av Henrik Stenlund, CFO på investmentbolaget VEF. Vi kommer att snacka fintech, investeringar i tillväxtmarknader och inte minst då vad är det som gör en riktigt lyckad investering och vilka lärdomar kan man dra av de mindre lyckade? Allt det här och mycket mer. Det är precis det vi reder ut. Nu kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkomna Sparpodden, i vecka. Denna gång är det ett kärt återbesök. Henrik Stenlund, CFO på VEF. Välkommen! Tack så mycket! Kul att vara här. Kul att ha dig här. Eh, VF, lite mindre investmentbolag, tror jag att man brukar förklara men det är ändå ett substansvärde på 5 miljarder mm. svenska kronor i dagsläget. Så mm. att, Det är ju inte så litet. Nej, vi har vuxit lite. Ni har vuxit lite. Ja. Vi, jag hade med det här i podden. Det är ungefär ett och ett och halvt år sedan nu. Kanske. Är det är så länge sedan. Det, är det förmodligen, det var sommar, vet jag, och det var inte förra sommaren. Så. Nej. <laughs> det, så det, det, det är ett tag sedan. Och det har säkert hänt en hel del. så mm. Det är det jag är lite nyfiken på att höra mm. mer om. Absolut. Men eh, Det är alltid någon eh, ny lyssnare, och sånt, så ska vi inte bara ta VF, om, om du får eh, mm. sammanfatta det? är Vi är ett investmentbolag, noterat på First North i Stockholm. Mm. Vi, vi investerar i finansiella tjänstebolag, fintech, i tillväxtmarknader. Och vi har en portfölj som jag tänker Brasilien, Latinamerika, det är Mexiko och Brasilien. Mest Brasilien i portföljen, men vi har exponering i Pakistan, i Indien som är ett växande territorium för oss. Vi har varit i Turkiet, vi har varit in och ut i Ryssland, vi är i Ryssland fortfarande och delar av Afrika. Så globalt mandat kan man säga. Just det. Men fintech, det är vår expertis. Och Namnet, jag tror att sist du var här, du hette ni Vostok Emerging Finance. Ja, nu heter ni bara BF. Ja. Snabbare, enklare. VEF. Snabbare. Vef. <laughs> uh, och First North noterat, ni har ju varit... Det, historien är ju att det kommer ifrån Vostok. Mm. Eh, tidigare investmentbolag, mycket Ryssland-koppling. Mm. Det var väl första innehavet av Ito? Eh, eller det var liksom det det var när det knoppades av? Ja, precis. Alltså, vi blev avknoppade från det som idag heter VNV Global, med Vostok eh, tidigare. Då. och eh, Vi eh, avknoppades egentligen tillsammans med... Uh, Tinkoff. Uh, Tinkoff Bank. Så var det, precis. Det. Som var då ett fintech-innehav. Uh, VNV fokuserar väldigt mycket på marknadsplatser och, och bolag med starka nätverkseffekter. Ja. Uh, men Tinkoff var då ett, ett, ett fintech-innehav, kan man säga. Så det satte sitt eget bolag. Uh, och Det blev då Vostok Emerging Finance, noterades på First North. Vi reste pengar, sen har vi då bytt namn och gjort en, en rad olika investeringar sen dess. Just det. Så det är liksom bakgrunden, kan man säga. Avito, ah, var fick jag det ifrån? Nej men Det då? är VNV. det är ju deras, ett av deras absolut mest framgångsrika innehav, ah, okay. som också är i Ryssland. Så var det. Men, men svenska grundare och entreprenörer. Ah. Men okej, okay, så eh, VF knoppades av med tink delen Precis. Den har sålts nu. Ja, det blev en ganska bra investering. Ja, det, den är vi nöjda med. Ja. Och sen då, idag är det inte lika mycket i Ryssland exponering utan i Brasilien... Mm. Kreditas är ju största. Mm. De, I senaste rapporten var de ungefär 30 av mm. substans. Precis. Följer man era pressmeddelanden, så ser man <laughs> att det kommer att vara lite mer. Ja. Ja. Nej, men det, det är riktigt. Vi har inte släppt q 4 rapporterna men Nej. vi gav ju lite guidance uh, i, i den senaste pressreleasen här, ja. kring vad som kan hända. Så, så den är ju ett stort innehav i WEF, mm. och sen är det ju även det mexikanska Confio. Mm. Och ska vi börja lite med Creditas? Vad, mm. vad sysslar de med? Ja, de gör väldigt mycket olika saker, men i sin enkelhet, om man ska försöka kondensera lite grann, så är Creditas en digital plattform, för säkerställa krediter. De erbjuder olika typer av lån, då, riktade mot konsumenter, där du använder din bil, eller ditt fordon, eller ditt hus, eller din lön, då, som säkerhet. Det är liksom core-produkten, kan man säga. I en marknad där eh, liksom unsecured consumer credit, som vi pratar om, eh, blankolån egentligen, är extremt högt prissatta. Eh, medans folk äger sina tillgångar helt skuldfria, då, kan man säga. Oh. Eh, så de erbjuder ett alternativ till att få en, en lägre eh, finansiering eh, med en säkerhet bakom. Och Sen har de utvecklat det erbjudandet med massor med olika typer av kringtjänster. Du kan nu, till exempel, de började då med att använda din bil som säkerhet för att ta ett lån. Nu kan du låna för att köpa en bil. Och nu kan du till och med köpa och sälja din bil om du vill uppgradera via Kredita. Så De håller på att bygga ett helt ekosystem kring de här liksom tre grundpelarna. Kan man säga. Och om du nu lånar för att köpa en bil, då mm. är fortfarande bilen som säkerhet? Så kåren är liksom secured consumer credit, kan man säga. Och för en svensk så kanske det här låter lite I mean, liksom what's the big deal men mm. man får komma ihåg att det här är andra marknader med mm. inte lika utvecklade finansiella system. Och Det är det som är kanske kärnan i att investera i fintech. Mm. Att Du kan förändra ganska mycket. Mm. Så skulle, nu, nu gissar jag här lite, men om man chansar oh, på heller. räntan på deras lån... Den är ja. kanske 10–20 som kreditas erbjuder, eller vad är det? Mm, ja, det skulle man, ja, precis. Ja. Uh, 20 kanske, lite beroende på vilken typ av tillgångslag då som du har som säkerhet. Det är klart att en, en bil är ju inte en lika säker tillgång kanske som ditt hus uh, eller lägenhet. Uh, och Det reflekteras i prissättningen, men absolut. Det, vi pratar om uh, i det här radet ungefär, ja. prissättningsmässigt, kontra då en, en um, ett kreditkort eller någonting som kan ligga en bra bit över 100% i ränta per år. Ja. Så att det... Och det var det jag skulle komma till. Mm. För en svensk som hör att, wow, de lånar ut till 20% <laughs> ja, <det> är... <laughs> Jag skulle aldrig signa upp mig på det där. Nej. Men där nere, när alternativet mm. är 100-200%, mm. någon som kommer och erbjuder 20%, mm. då är det ju en enorm skillnad. Ja. Exakt. Men då inser man också att det finns en stor lönsamhet. Mm. Sen antar jag också här lite nu att kreditrisken är ju betydligt mycket större. Svenskar, Generellt sett betalar ju sina lån mm. och allt sådär. Det finns några som inte kan göra det, mm. men, men där nere måste det vara fler, och det reflekteras ju i prissättningen. Mm. Absolut, så är det. Och, och framför allt kan man säga att det är på den, liksom, eh, på, på den eh, osäkerställda sidan, det ja. och de här. Där är ju kreditrisken väldigt, väldigt hög. Det är också därför prissättningen ser ut som den gör, delvis. Eh, och Bankerna har väldigt feta marginaler på den ja. typen av produkter. När det gäller det som Kretas håller på med, eh, just att man har ett hus eller en bil som säkerhet, så drar ju den ner kreditrisken uh, fantastiskt mycket. Och det är också mm. delvis därför vi gillar, förutom att det är ett fantastiskt bolag på alla sätt och vis, så, så tycker vi att det är en, det är en intressant riskprofil uh, ja. i den affären. Och det intressanta här är ju att de bygger nätverket. Uh, jag, jag, jag utgår ifrån att man liksom, som konsument gillar tjänsten ganska mycket, för att du mm. sparar in en hel del pengar. Mm. Du plötsligt kan börja låna mer, för du äger massa tillgångar. Mm. Och sen plötsligt kanske du inte vill ha den bilen du vill uppgradera, Precis. så har du den möjligheten också. Mm. Det är ju det här som är mervärdet. Mm. Eh, och, och, och det, det liksom bygger ju i sin tur massa nätverkseffekter. När de blir tillräckligt Precis. stora, så blir det ännu mer ett självspelande piano. Mm. Vad va, va är liksom er framtidsbild för Creditas? Nu börjar de ändå bli ganska stora. Ja. <laughs> för det <för> jag kom <laughs> sist när dollar. vi snackade om Creditas, mm. Då var de... Då var de, liksom, de växer ju jättemycket, men mm. det har hunnit hända ganska mycket på ett och ett halvt år. Ja. De börjar bli större. Hur mycket mer kan de växa? Finns det andra marknader? Eller är Brasilien fortfarande ganska &lt&gt,&lt&gt,&lt&gt, &lt&gt,&lt&gt, &lt&gt, på allting. Ja. <laughs> <laughs> uh, nej men så här, uh, Brasilien är huvudmarknaden om vi börjar där. Uh, och det är absolut &lt&gt, Men man har också startat i Mexiko. Okay. För det finns dynamik i den marknaden, som passar väldigt bra för Creditas. För men det är, det är fortfarande en, en, en liten grej. Det började som en pilot, eller ett experiment. Vi ser om vi kan få lite traction här. Men Vi tror att Mexiko kan absolut bli en, en, en intressant del av Creditas, men för oss så är det liksom Brasilien som är caset, ja. fortsatt. De har vuxit kraftigt under en ganska lång tid, och fortsätter att göra så. Vi ser väl inte att den tillväxten ska avta i, i det korta perspektivet. Jag tror att eh, de har börjat publicera siffror nu Kreatas så att de har en nyare sida så man kan få lite toppline numbers, eh, det är eh, intäktssiffror och, och bottom line och sådär. Så där kan man följa, eh, det är tillgängligt online. Eh, men, men de har väl vuxit ungefär med 3x eh, från en ganska stor bas eh, i år. Uh, Eller 2020. i år 2021 ja. pratar vi då. Ja, exakt. Så att de, de har fortsatt en extremt kraftig tillväxt eh, och eh, är ju i processen att ta in ännu mer pengar, för att, eh, som vi kommunicerade i en pressrelease här, eh, där vi investerade 25 miljoner dollar till, eh, för att vi tror på caset så pass mycket. De har också varit ute och pratat ganska mycket om att de gör sig redo för en IPO eh, under andra halvan av 2022. Ja. De ska göra sig redo för en IPO. Sen huruvida de väljer, det beror ju på. Hur bra är marknaden? Hur ser prissättningen ut? och så vidare. Och så vidare. Men vi, vi tror extremt mycket på så alltså, Det är därför vi har fortsatt att investera. Vi har investerat nu nästan 100 miljoner dollar i det bolaget eh, totalt. Då. Ja. Eh, så att Vi har, vi har ju high conviction kan man säga eh, och älskar det bolaget. Och Ni har, ni har stoppat in 100 miljoner dollar. Ja. Hur mycket är, är värdet på den positionen i dagsläget? Mm. Som där skiftar ju alltid upp och ner och så vidare. Den senaste. Ja, tiden, men... precis. Jag tror att jag får göra så här, med hänsyn till att vi är i ett fönster nu. Aha, Om man tittar på vårt senaste rapporterade <laughs> ja. i Q3, ja. Ja. och så har vi skrivit i pressrevisen att vi förväntar oss att värdeuppgången på navet kommer att vara ungefär 30 så får man en ganska bra siffra på vad det kan vara ja. Men en betydande värdeuppgång ja. materiellt. Bra där, att uh, vi ska <laughs> hålla oss på rätt sida. Och <laughs> ja. vad du får ni, ja, ni kommer ju släppa... Har ni brutit räkenskapsår? Nej, vi, Nej. Har, vi har... Ni är samma. Ja, det är samma. Mm. Just det. Uh, men börsnotering. Mm. Brasilien, är det liksom en... En rimlig börs att notera sig på tror du? Eller vad... ja, men det är en bra marknad. Sen ja. så, så tror jag att man ska tänka kanske mer Nasdaq i USA. Ja. Um, om man tittar på uh, Jag och... Ja, tittar man på techbolagen i ja. Brasilien så har de ju um, de har ju gått på, på Nasdaq. Uh, och eller har en, en dubbel notering. Och för er, det finns inga problem att äga det även i noterad miljö? Eller? Ni är ju primärt nej, och noterat. Absolut. Och det, köper, men... Ja, nej, men så är det. Och, och vi... Uh, det där är en fråga man får ganska ofta och den är superrelevant. Vad gör man den dagen ett av innehaven faktiskt noteras? Sitter man kvar för att man har en, en, en gräddfil till information? Det är en fråga. Vi, vi har ju styrelserepresentation i bolagen, så att vi har en extremt god insyn och, och, och vet liksom vilka strategiska eh, vägar som bolaget är på väg att genomföra. Då. Ja. Eh, eller, så, eller tar man och kammar hem en eventuell bra vinst vid IPOn, eller behåller man en del eller inte? Det, det är en fråga som... Vi har ett ja. flexibelt mandat. Ja. Vi älskar bolag. Vi skulle, inte, så här, vi skulle inte vara ledsna om de inte noterade sig, ja. och var, fortsatte vara privata och, och växte lika fort i, i några år till. Men jag blir inte ledsen om de betalar ett eh, fantastiskt pris i en IPO heller. Nej men Ni, ni är ju investerare. Mm. Eh, Där måste man ha med sig i beaktande. Bolaget är ena Precis. frågan och bolaget utvecklar sig fint, men mm. får man ett schysst pris så kanske man behöver utvärdera det. Absolut. och så är det ju, vi, vi säger ju liksom allt är alltid till salu. Ja. Eh, det är ju bara en fråga om pris. Så är det. Men hur, Ni har inte gjort så jättemånga avyttringar. Det är ju typ Tinkoff och någon egentlig... Isico. Isico Ja också. Det är bara dem. Så, Och då har det inte varit i samband med börsnoteringar? Nej, eh, precis. Isiko, eh, det, eh, det blev förvärvat av Naspers. Eh, eller Payu som en del av Naspers, då, det sydafrikanska eh, mediekonglomeratet. Eh, och eh, Tinkoff, eh, det var ju noterat. Vi hade det noterat i vår portfölj, så att det sålde vi under liksom, en uppgång, en kursuppgång. Så ja. tappade vi den lite grann successivt för att kunna investera mer i, i nya bolag. Då. Just det. Ja. Men, okay, så fortfarande Brasilien är caset för Kreditas mm. Det finns mycket kvar att göra. Oh, ja. det växer de under lönsamhet? Nu investerar de mycket i tillväxten, så att säga. Mm. men de, de är väl ändå rätt lönsamma i den tjänsten de erbjuder i dagsläget? Ja, precis. På, på liksom, man pratar om unit Economics, då, liksom, ja. så har de väldigt fin unit Economics. Jag kan, man kan exemplifiera så här. De, de, de bränner mycket pengar. Det gör de, men det är ju precis som du säger. Det är ju för att liksom förvärva nya kunder och växa och bredda, produktutveckla och så vidare. Under, under våren 2020, jag tror att det var i april månad, när liksom första vågen av covid kom. Alla stod och var livrädda för vad som skulle hända och ingen visste riktigt. Då bestämde man sig för att vrida liksom av marknadsföringskranen. och Då vände man till positivt på tre veckor. Okay, yeah. Så att, så att det är det som är fint när bolagen har blivit så pass stora och har liksom en sund grundaffär, det är att eh, lönsamheten är mer kanske eh, ett beslut än någonting som man hoppas ska lösa sig. Ja. Vi investerar i bolag där vi ser att det finns en sund grundekonomi. Sen har inte vi några problem med att de eh, förlorar pengar under lång tid för att liksom, bygga ja. marknadsandelar och så där. Om man tredubblar basen under ett år, mm. då, då är det värt att investera pengar för att få det utfallet? Ja, ja absolut. Så länge, så länge liksom, eh, den underliggande ekonomin i bolaget är sund. Det finns ju många affärer som eh, man pratar om kolla vilken GMV vi har och, och hur fort vi växer. Och där förlorar man kanske många gånger pengar på varje krona man spenderar istället. Eh, så att vi, vi, vi tittar väldigt mycket på, på den liksom grunden eh, ja. i bolaget. Och så men det här är... Nu är ju Creditas... Vi ska snacka lite konfi också. Mm. De är ju båda större bolag. Mm. Men sen tänker jag att sen det finns ett bra gäng i portföljen som mm. inte ännu är samma mognad. Ja. Samma grundläggande lönsamhet. Eller är det alltid... Mm. För jag tänker att det är svårt för tillväxtmarknader för den här typen av tillväxtbolag att alltid ha... Unit Economics måste alltid gå ihop. givetvis. Mm. Men det finns ju en anledning att de behöver göra ett gäng nya emissioner, tänker nya Ja. Uh, I vilken fas, så att säga, vill ni gå in i ett bolag? Mm. Um, vi, vi har ju den, den stora lyxen, kan man säga. att Vi, vi brukar säga att vi är stage agnostic. Så att vi, vi har ju gjort allt ifrån rena SOD-investeringar där det fortfarande egentligen bara är uh, en idé, inte mm. en färdigutvecklad produkt, som inte har lanserats, hela vägen upp till strax innan notering. Uh, då. Så det, det är ett väldigt brett spektra. Ja. Så vi kan göra allting däremellan. Men det vi, det vi gillar mest, det är väl att komma in i en fas där, eh, där det finns en, en, en bra tydlig produkt, där det finns traction på marknaden, där man har eh, byggt upp en, en viss eh, liksom kundstock, egentligen, som man kan arbeta, och där man ser att här, här finns det möjlighet att verkligen eh, skala upp den här affären. Så att det man kallar för liksom, tillväxtfasen, eller den aggressiva tillväxtfasen, där gillar vi att komma in. Med det sagt, vi har gjort både senare och tidigare investeringar också. Okay. Det, det får helt enkelt avgöra case to case vad ja, som smakar bäst? Ja, men så är det. Plus att, att olika marknader är också olika mm. avancerade. Det är ju, om du går på, på frontiermarknader eh, många gånger så, så är det ju liksom ett mycket tidigare ekosystem. Där det är det svårt att, att kanske hitta ett cutting edge eh, fintechbolag som gör en eh, e-runda eh, och, och gå för en notering, utan de nya möjligheterna som finns, de är ju ofta extremt tidiga. Eh, och då är det mycket, mycket mindre inträdesbiljetter och investeringar som man kan göra. Det är inte möjligt att komma med 50 miljoner och göra en sund eh, investering i ett fintechbolag i, i Pakistan idag. Pakistan, är det ett frontier market? Ja, det räknas väl som frontier. Liksom. Vart går gränsen för liksom, emerging eller frontier? kan det finns ju index som mäter det. Ah, okay. och Vissa av de här länderna, de, de, de hoppar ju mellan ja. lite grann, beroende på. Min uppfattning är ju att så här, Emerging är lite mer moget än Frontier. Det är riktigt. Så att säga. Ja. Sen exakt vilken mognad och vad man mäter det på? Nej, det är inte lätt och det, det är flytande <här> många gånger. men, men jag, man, grov yxat kan man väl liksom kan jag man fattar väl säga. att Indien liksom. är ju mer Emerging än vad Pakistan? är kanske. Ja, det skulle man nog kunna säga i många avseenden. Absolut. Så det har inte så mycket med, nu är Indien större också så, men det är mm. bara att det är lite kanske mognare i de ekonomiska infrastrukturen. Liksom. Mycket sånt antar det handlar om. Mm. Ja, men absolut. Det är... Och ju tidigare, alltså ju mer fronter då antar mm. att det finns ju en större förändringspotential som man skulle kunna investera i. Det kanske i vissa fall inte ens finns klassiska bankkonton. Mm. Nu kanske jag blottar min kunskap om världen <laughs> här. Men, men jag tänker mig liksom att ju mer frontier, ju uh. mer förändringspotential, men ju mer risk. Det finns uh. en anledning till den finansiella infrastrukturen mm. inte är på plats ännu. Pre Medans i Sverige, som är super-superutvecklat, mm. inte lika enkelt kanske att hitta för en högre konkurrens. Mm. Uh, det finns jättemycket att göra här. Nordnet är ett fintechbolag mm. på många sätt. Mm. Och, och vi förändrar liksom aktiehandel. Mm. Men, uh, vi var kanske liksom, det var mer förändringspotential tidigare. Ju, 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 ju mer tiden går, ju mer mm. moget har ju marknaden blivit. Mm. Sen finns det ännu, det finns ju alltid innovation. Det finns ju alltid liksom marginaler som man kan... Ja, ämta. precis. Och, och Många av de här länderna de tar ju de tar enorma kliv innovationsmässigt. De blir frogar de hoppar ju över många steg och, och helt plötsligt ligger de verkligen rent teknologiskt i cutting edge. Om man tar Indien som exempel. Antalet olika typer av, av betalningslösningar som finns eh, och sättet du kan betala på. Är ju, det är långt mycket mer avancerat än, än vad vi har i Sverige. Eh, och komplicerat. Ah, alltså det är mer appstyrt? Liksom ja, mer, ju, liksom, absolut. Ja. Det finns en uppsjö av olika sätt att betala. Det är QR-koder och det är eh, deras ska man säga, motsvarighet till, till Swift, som är centralbanken, egentligen. Det är, och det är kortbetalningar och... Det är Carry Det finns så många olika saker som man kan hålla på med. Men och Att det finns många i antal olika betalningsmetoder, mm. det kan jag verkligen köpa. för att mm. Man har inte samma legacy som vi har här. Nej, precis. Ja, är kort det mest... Det bästa sättet att betala på? Ja, det vet man inte, men nu har vi haft kort mm. så pass länge. Kort är en väldigt gammal teknologi. Det är Jättegammal. Ja. Men den hänger kvar för att man har den. Så att säga. Sen den... har det utvecklats och den har förfinats, och mm. så du kan blippa istället för att på och skriva kod. Så Det kommer ju förbättringar. Mm. Men där tänker jag, okej. Okay, möjligheterna är större, för du har inte mm. samma legacy. Men det kan väl också hämma nätverkseffekterna? Mm. Alla kan kort i Sverige. Ja, Absolut. Men, eh, ja. och, och det, det är intressant att du tar upp det, för att vi, vi har ju ett, några olika investeringar i Indien nu. Då. Eh, men ett av, ett av de bolagen som vi har investerat i, de löser just det här problemet. Då. Om du tänker dig en just pay, ja. det är ett, ja. ett betalningsbolag egentligen, som, som är fokuserade på, på mobila betalningar. Eh, det är där det växer, mobilbetalningar. Okay. Eh, och på grund av Om du är liksom, eh, Amazon i Indien, det är en av deras kunder till exempel, eh, och så ska du sitta och, och administrera och kunna ta emot då 25 olika typer av betalningslösningar. Eh, det, det blir en enorm komplikation ja. <går> att hantera, för det här utvecklas hela tiden. Det ska liksom uppdateras, det är nya api det är eh, förändringar i, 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 i kod och, och beteenden och allt möjligt, antifraud och så vidare. Eh, och Det här samlar då JustPay eh, och, och ger Amazon kan man säga, ett enande lager då, där de ökar konverteringsgraden. För att på grund av att det är så många alternativ och så komplicerat, så är det många felade betalningar som du har varit med om någon gång. Ditt kort ja. funkar inte eller din QR-kod säger att ja, jag kan inte betala och så vidare. Och de tappar ju massor med handelsvolym på det och det löser JustPay. Mm. För de är extremt teknologidrivna. Då liksom. så att jag tror att när marknaden utvecklas och blir så, kanske delvis fragmenterad, som du var inne på, mm. så, så skapar det förutsättningar för nya typer av bolag, att lösa den problematiken också. Ja. så att Teknikutvecklingen och att ligga så där i framkant, det, det driver också nya typer av, av affärsmöjligheter. Just det. Mm. Och de de här många, många av de stora fintechbolagen som mm. vi känner till här, säg ett Klarna mm. eller mm. Paypal och liknande, och sådär. är de verksamma på de här emerging markets? Springer ni på Nu är det ju betalningslösningar jag bara tänkte på, då för du, mm. om det. Men... Ja, men lite olika. Det ser lite olika ut. Vissa ja. marknader när vi, när vi var i Turkiet till exempel, då blev ju Paypal utslängda, kan man säga. Eller de valde att stänga ner den marknaden, för att det var, det var för komplicerat. De var tvungna att att uh, liksom vara compliant med lokal uh, lagstiftning då. De var tvungna till exempel ha sina servrar lokalt i Turkiet, uh, och de skulle managera säkerhetsmässigt på ett visst sätt, medan ett Amerikanskt bolag bara, skriva ha servrar i Turkiet för? Det är inte värt det. Det, det kostar för mycket compliancemässigt. Uh, så då försvann de ut. Uh, sen finns det ju Väldigt många varianter. Amazon finns ju i Indien till exempel, såklart. och Uber och, uh, och så vidare. Men där har du Swiggy och andra bolag också. Uh, men uh, det är ju uh, det som är intressant och det vi gillar att investera i, det är ju ja, Turkiets Klarna, uh, ja, eller right. liksom uh, Pakistans Paypal eller, eller något liknande. Eller som... Brasiliens... Alltså vi har ju finansierat Brasilien som är deras län då kan man säga den exakt kopia. Så att Västerländska affärsmodeller som har funkat med en viss lokal anpassning i respektive marknad. Då, det gör vi många gånger. Man behöver inte alltid uppfinna hjulet igen. Nej och Det tror jag definitivt inte. man behöver göra för Många av de här svenska framgångssagorna mm. är ju också kopior eller, eller en liksom spegling av sina... Historiska mm. föregångare. Mm. Så verkligen, hitta någonting som funkar och sen bara lokalt mm. anpassa och förbättra. Men har, har det funkat ofta då? Eller så här, Kan inte Edlendo eller eh, Pakistans Paypal, mm. kan inte Paypal se att shit, här borde vi kunna... Finns det inte en risk att de här större hajarna Plockar upp dem när de börjar bli lite traction. Jo, nej, men det gör det, såklart. Och det det hände ju till exempel i, i Turkiet då, med, med Isiko, som var den, den liksom ledande spelaren där. kan man säga. De blev förvärvade istället av Peu, som är en global stor spelare för att ja. De såg Turkiet som en strategisk marknad och ett extremt fint, välskött bolag med jättepotential. Samtidigt är ju det lite grann en del av, av spelidén, skulle man kunna säga. att att bli förvärvad och uppköpt ja. till en um, förhoppningsvis um, löjlig värdering. Ja. <laughs> det blir bra investeringar. Utifrån så att, ja, men det, det, så är det ju. Någonstans, uh, Marknaden förändras alltså, och det sker förvärv. Och, och, um, det, det är liksom en del av, uh, av grejen, tror jag. Så, jag, jag men det verkligen. finns en risk, absolut. Och... För Risken jag försöker komma in på lite är ju den här att mm. ja, men, det är alltid en risk att investera i Pakistan. Mm. Du vet att liksom, i Sverige, det du investerar i, det är väldigt sällan det dyker upp någonting oväntat. Liksom. Det är, oväntade saker kan ju hända, men det är, mm. så här, regulatoriskt. Mm. Det kan ju för sig också dyka upp oväntat, men med stabilitet. Där vet du inte det där. Det, det kan hända saker. Så du tar ju en risk och vill ju få en ganska saftig premie för det där. Mm. Det är jobbigt om man har hunnit springa en viss del av liksom, maratonet, men du är mm. bara första milen. Mm. Ni ser rätt tydligt att det är tre goda mil kvar här mm. som vi ser att det här bolaget skulle kunna utvecklas. Mm. Okay. Alltså är det någon som fångar upp det? Ja. Nej, och det, Men det, det händer inte så ofta då, eller? Alltså, både ja och nej. Det, vi, vi lägger extremt mycket tid på uh, vår DD-process, ja. uh, genomlysningen av bolagen. Vi vill verkligen förstå allting. Vad är det för risker? För att det, till syvende sist handlar det om att hitta bra människor uh, och, och liksom en, en, ett, ett, ett bolag med extremt bra entreprenörer i en stor marknad med stor potential, där de löser ett problem. Det är ju det det handlar om. Men, men sen är det ju liksom att, att hela tiden managera risk. Det är det det går ut på, Och hitta liksom en, en risk-reward, som, som är acceptabel och bra. Eh, och I synnerhet kanske när man investerar i, i finansiella tjänster, då, eller fintechbolag, då blir ju den regulatoriska biten, som du nämnde, eh, den blir ju jätteviktig. Eh, att förstå hela spelplanen, när du går in i en ny geografi. Vart är det här på väg någonstans? Vilka är makthavarna? Hur, vilken roll har bankerna om, om fem år? vad är de på väg någonstans? Telekombolagen som ju typiskt sett har alla förutsättningar och äga alla marknader för att de har en sådan enorm kunddatabas och de har teknologin och så vidare. Vad gör de? Hur kommer de att liksom positionera sig i, i den här föränderliga marknaden? Och sen eh, lagstiftarna. Vad händer med liksom licenskrav och så vidare? Vad, vad, vad är nästa steg? Finns det en fintech-licens? Uh, finns det en, en payments-license idag, eller är den under uh, framtagande? Och så vidare? Så att alla de här typerna av frågorna måste vi adressera då, när vi går in. Men det är fortfarande en risk. Ja. Det, så är det, ju. det är ju aldrig riskfritt. <går> Nej, och, och det, här, det är ju det attraktiva då med just avkastningspotentialen, ja. som kommer därefter. Exakt. När du är den som disruptar en marknad mm. och verkligen får traction, så mm. brukar det ofta bli en ganska fin multipel på det. Precis. Men det jag tänkte på, lite reg så här regulatoriskt. Mm. De, <clears throat> vi har mycket lagstiftningar här i Europa, mm. USA, Sverige, PSD-direktiv och sådär. Mm. Finns det såna motsvarigheter? Görs mm. såna regulatoriska mm. insatser? Eller är det ganska mycket i Nej, det är mer än du tror. faktiskt. Ja. Och, och, återigen, väldigt, väldigt mycket marknadsberoende. Där, där Vissa marknader är extremt avancerade. Vissa har varit supertidigt ute och skapat så här, en, en sandbox för fintechbolag som de kan jacka in i för att testa sina produkter. och så vidare. Mm. Sen ser man i andra marknader att det är ny regulation på väg, som ska reglera den här typen av nya spelare som inte har funnits, för det har helt enkelt inte funnits någonting. De jobbar på det, men det kan ta tid. Då är det många bolag som istället skapar ett partnerskap, med till exempel en bank, som redan har full licensiering, så att säga. De kan göra vad de vill. Så blir de... Men de de blir som en superagent kan man säga, för banken och har de möjlighet att ändå bygga sin verksamhet och i väntan på att en, en licens för betalningar eller utlåning eller någonting annat ska komma. Men, men det, är, det pågår otroligt mycket på den, den regulator, regulatoriska sidan. Eh, och, eh, all... till, till fördel för bolagen? Så här, det är ju ofta ur ett konsumentperspektiv. Men, ja. men bolagen kan ju <coughs> kanske gynnas av det också? Ja, det skulle jag säga. Och, och, att det, är, att det där går lite grann hand i hand många gånger. Att om, om det möjliggörs för, för fintech att få lite mer spelrum på marknaden och bedriva sin verksamhet, då tror ju vi någonstans i slutändan, att det kommer att gynna konsumenterna. Ja. För att alternativet är alltid, antingen i vissa fall, och kanske telekombolag, men företrädesvis de befintliga bankerna. Och, och de är inte... Alltid the good guys. Uh, det är svårt mm. att få lån, det är svårt att kanske till och med bara öppna ett konto uh, och, och så vidare. Och så vidare. Uh, så att vi... och de är ofta ganska monopolistiska ställningar. Ja. Stora, ja, men mycket exakt. legacy. Jättemycket så. Och Det är ju än en gång då, det är där fintech kommer in hittar en lösning mm. för kunderna som mm. många efterfrågar. Jag uh, hoppar till någonting helt annat, men mm. som jag tänkte på lite innan. Det här med olika Rundor, eh, oh. där ni investerar. Oh. Det, jag har aldrig riktigt greppat det, ska nej. jag ärligt säga. Vad va är liksom en serie A-runda, serie B, serie C, D -E -F. D -E -F, <laughs> G H, GHI, liksom? Oh. Eh, ö? Serierna finns ju inte. <laughs> nej, jag har inte sett någon nej. <laughs> Då tror jag man har misslyckats och man behöver göra det. Men, nej, men så här. Eh, jag tror att, en, enkelt uttryckt, så, så kan man säga så här. Den man brukar prata om den första typen av finansiering, det är ju när entreprenörerna själva skjuter till pengar, och kanske får eh, från friends and family. Så där, då är det någon pre-seed kanske, eller för sodd runda då. Det är ingen runda, utan det är bara så här, vi har en idé, vi kör igång bolaget. Har du lite cash? Eh, sen, den första, så att säga, formella, eh, officiella finansieringsrundan i ett bolag, det brukar vara den som kallas för såddrundan, eller seed round. Och Där kommer det ofta då in, det är också fortfarande många gånger, vänner, och familj och släktingar och så där, men, men det finns många fonder, som är specialiserade på just såddinvesteringar, för att de kan fortfarande, det, är en, det är en ganska hög risk, men de kan få en förhållandevis stor andel i bolagen eh, till en, en ganska låg peng. Då. Eh, det är ju väldigt mycket en förväntansinvestering. Eh, det är förväntansbolag i det skedet. Då. Den första rundan efter SOD-investeringen blir då en A-runda. Eh, då har man kanske kommit lite längre. Eh, om om liksom sidrundan är mer, vi har den här produkten under utveckling, och vi tror att det här kommer att bli bra, det här är vår tes, och så, vi ska formulera en strategi, så i A-rundan kanske man har utvecklat produkten, så att den faktiskt funkar, testat den, byggt upp en liten kundbas och så vidare. Eh, man ska inte prata för mycket om det där, men man, det man kan säga att ju, ju, liksom, ju längre upp i alfabetet har kommit, ju, ju, ju Mog, mer men. moget är bolaget att investera i och därmed också såklart storleken på rundan och värderingen i bolaget. Okay. Um, det brukar vara en högre värdering på en C-runda? Det brukar ju vara. Um, än en a runda Ja rundan är större, mm. men man värderar bolaget till en högre multipel generellt sett? Nej, det behöver det inte vara, men det kan ju vara så att om multipeln är på en multipel av revenues eller intäkter, så är det så att ett, ett bolag som har funnits och, och vuxit under fem år och kanske gör en C-runda då. Då blir ju liksom, även om det är åtta gånger nästa års förväntade revenues, kontra ett bolag som har funnits i ett år, så blir ju, även om det är åtta multipel där, Åtta där, så... så I, nominella det... världen på... I nominella värden blir det mycket mer då. Ja. Okay. Uh. Och, för, för Jag noterar då att ni gjorde i Jasper en serierunda. Det var här i december. Mm. Och sen då, jag kommer ihåg i Q2 så skrev ni att i Confio där hade ni gjort en E-runda. Mm. Och då har de andra gjort ganska många runder för mm. detta. Och det här. Är, är, är Confio ett mer bolaget än Jasper? då? <laughs> ja, det är långt ja, ja ett men Fairpoint och också lite unfair. Ja, jag vet. De, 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 det är lite som att jämställa, ska jag säga. inte jämföra, för det kan man göra, men jämställa äpplen och päron. För att JustPay är verksamt i Indien med digitala mobila betalningar. Ja. Med extremt låg take rate och extremt stor volym. Så det är en väldigt annorlunda affär kontra Confio, som bygger produkter för småbolag i Mexiko och har en helt annan volym när det kommer till intäktsgenerering och så vidare. Men man kan väl säga att, ja, i det här fallet om vi bara tittar på värdering och storlek på runda och hur långt de har kommit då, rent revenue-mässigt, så är Confio absolut större än Jasper. Så det finns någon koppling där, men det är inte liksom skrivet jo, i story. Nej, och det ser olika ut i, i olika fall. Och Sen har vi sett oh att om liksom, man bara tittar tillbaka några år så, så var det ganska så här... Ja, men en A-runda, då brukar man ofta resa ungefär så här mycket pengar och värderingen brukar ligga i det här spannet. För då, Det är ungefär så långt man har kommit. Nu ser vi ju... Ibland dyker det upp att ja, nu ska vi göra en pre-seed, uh, first pre-seed-round på 10 miljoner dollar. Mm. Oj. <laughs> Så att, och då är det bara att man det, inte har det är gjort något redan, eller att man bara börjar. Size, alltså. Ja, och det är liksom det är en, en, många gånger en, en marknad som har eh, ett överskott av kapital ja, just det. Eh, och det där kapitalet måste ta vägen någonstans. <laughs> och, eh, det finns hungriga entreprenörer ja, som gärna tar det. Som gärna tar det. <laughs> Can't blame them. M märker ni, för ni har ändå varit verksamma nu ett gäng år... Mm. Alltså det är det generella läget, framför allt efter covid eller, att det finns ganska mycket pengar i överflöd. Ja, det gör det. gör Och även att det når hela vägen ut till de här tillväxtinvesteringarna. Ja, men mer och mer. När vi började så, så upplevde jag nog att vi var uh, mer ensamma uh, på bollen. Det var mindre, liksom, mindre fonder och, och, och internationella investerare som var och ryckte i, i de tillgångarna vi tittade på. Nu upplever jag att det är mer konkurrens. Sen tror jag också så här att alltså, Vi kanske också har rört oss När vi började, då är man ganska ödmjuk. Vi är fortfarande ödmjuka, men vi började ganska försiktigt, med lite, lite mindre tickets i bolag, som vi kände oss lite mer trygga med, och som kanske inte var poster boy, eh, bolag som, som står i Techcrunch, och alla har hört talas om, utan Eh, mer fundamentalt intressanta för oss, men, men och lite lägre risk. Eh, nu har vi ju rört oss i kanske en riktning, där vi gör lite större investeringar, lite större inträdesbiljetter varje gång, och då tenderar det att vara bolag, som har kommit längre, och därför syns lite mer, eh, och fler har kanske fått upp ögonen för, att det här är superintressant bolag. Mm. Eh, och sen är det också marknadsspecifikt. Återigen, Indien, som är en, en fokusmarknad för oss, det tog oss fem år innan vi kunde göra vår första investering, för att vi tyckte att det var för dyrt och för hög konkurrens, och vi tyckte inte att casen höll riktigt, även om det var fantastiska bolag. Vi var inte beredda att betala den värderingen. Mm. Det är ju en marknad som är otroligt utvecklad på VC-sidan, och på, på liksom entreprenörssidan. Där har det funnits pengar länge, så det är klart att där är konkurrensen mycket hårdare om tillgångarna, ja. många gånger, än vad det är i Egypten kanske, eller mer frontenmarknader. Eller Nigeria. Och, och, och Det fattar jag. liksom, Men är, är det... nu, är, nu har ju jag, jag kan tänka mig att ni har lite av ett namn men ni, mm. ni är ju inte den största spelaren, så där, och det är mest välkända, eller den mest välkända. Går det att få en investering, eller är det, liksom så här, det är svårt att investera? Det är svårt att, är och att få tillgång. Ja, att få tillgång. Och Har det skiftat över de senaste ja, två åren? Jag tror vi är... Vi har varit ganska framgångsrika i att, ja. att i alla fall få möjlighet att investera i det vi vill investera eller har velat investera i. Men vi har för första gången stött på case, där vi har varit redo att trycka på knappen, där vi har gått till vår investeringskommitté och sagt att det här, det här är caset, det här vill vi gärna göra, därför att... Och de har godkänt det. Och sen har vi kommit tillbaka till bolaget, där bolaget har sagt, alltså, så ledsen, eh, hoppas ni inte kommer att hata oss nu. Men det dök upp någon och knackade på dörren och erbjöd eh, 50% mer pengar i rundan eh, till en, en eh, 75% högre värdering än vad ni gjorde. Ja. Utspädning, vad ska jag göra liksom? Eh, jag måste ta det. Ja. Så det har hänt en gång. Ah, okay. ja. Men det är ingenting som, som händer hela tiden. Men det är någonting vi pratar om väldigt mycket. Hur kan vi säkerställa att, att hela tiden får det deal flow vi vill ha? Och, och också faktiskt säkerställa att vi, när det väl är dags, att vi får investera, för att vi måste sälja vårt kapital också. Och jag upplever att det är mer så nu än det var när vi började. Just. Då var det nog mer så här, vi har kapital. Oj, vad intressant, ska vi ja. prata? Nu är det så här Ja, oh, men vi vill ha smart kapital och ja. du vet, det blir... Oh. <laughs> ja. Nej men, det blir ju naturligt så att entreprenörer, de duktiga entreprenörerna, vet att det är rimligt att vara selektiv och hitta ja. rätt typ av investerare. Ja, och det är viktigt för dem. Ja, det så är superviktigt. Det kan vara helt avgörande. Sen är det en del av dem som säkert är över överspelare där, mm. tror att de kanske sitter på en smartare idé än vad de gör och bara vill ha så mycket pengar som möjligt. Mm. Så att säga, Det finns ju en risk att pengar gör en girig. Ja, men det gör det absolut. Och, men, men samtidigt, är det så här, det, vi tror att även om, om vi skulle eventuellt då missa någon deal, så, så, så kommer det en ny runt hörnet. Det ser inte ut att minska. Va, som kuriosa kan jag säga att vi, under 2021, så har vi utvärderat över 300 dealar. Eh, oh. Och eh, gjort ja, det kanske kommer några nya då med den kohorten liksom, från det året, men, men som vi faktiskt har tryckt på knappen eh, under året är väl Ja, två kanske. Ja. Så att det, är ju, det ska passera ett ganska smalt liksom. Det finns ganska många bolag ute. Mm. Det är stora marknader. Ja. Vi har en miljon bolag i Sverige. Jag vet inte, hur många kan det finnas i Indien? Alltså ja, det är väl kanske en sån siffra jag borde kunna slänga Nej. mig med, för att det låter häftigt, men jag vet faktiskt inte. Nej. Det finns oändligt många. Om du bara tittar i en subsektor av så kan du hitta. Liksom... Det borde vara färre liksom, per capita, tänker jag. Ja, det... Men <laughs> det uh, jag. förmodligen i nominella antal ja. jättemånga fler. Mm. Hur, hur hittar ni liksom, 300? Det är inte som att de skickar ett brev till er? Nej. Bolag och sådär, utan det finns datatjänster och ni får liksom ett... Ja, till. Nej men det är mycket traditionellt arbete. Vi, ja. vi använder ju databaser eh, som, som är liksom mer eller mindre uppdaterade eh, och vi gör mycket research. Eh, vi kartlägger marknader och ser vad finns det för spelare? Vi jobbar med våra vc kollegor eh, lokalt eh, som tipsar oss om, om både människor och folk. Vi åker dit på plats, tar möten med alla vi kan träffa. Det har varit ganska begränsat med resande nu sedan sen början av 2020, men, men typiskt sett är det så vi gör. Så vi gör vi väldigt mycket research och analys på hemmaplan, innan vi åker iväg. Så det är en kombination. Och inkommande, allt mer inkommande dealar. Men oftast så är det ju så att de som är inkommande, leder inte någon någonvart titta på om det kan vara intressant, utan det är mer kanske rekommendationer från medinvesterare eller andra lokala VC-bolag. Ja. Väl... Eller uppsökande, vi hittar och söker upp någon. Det här ja. är ett bolag, det här verkar intressant, det här vill vi in i. Och så kontaktar vi dem och jobbar ja. för att bygga en relation och få möjligheten att, att kunna investera när det väl är dags för. Ja. ja, för ni behöver ju alltid fundera kring varför säljer någon in caset, om någon kommer och knackar på dörren så att säga. Mm. Varför lägger de inte den tiden på att utveckla produkten mm. istället? Sen är det, måste ju gå hand i hand. Alltså, som smart entreprenör måste du både lägga tid på din ägare och på din produkt. Ja, men verkligen. Och, och det, det är väl lite grann så här, the curse of the entrepreneur på något vis. Men, men en entreprenör som, som är framgångsrik, och, och framförallt om de växer kraftigt och, och förbrukar mycket kapital, då är de ju ute och reser pengar hela tiden. Ja. Mm. Så är det. Ja. Jag tänkte på, på tal om att resa pengar, även ni har ju rest pengar. Ja. Det har ni, tror jag, gjort både förra året och fjolåret innan. Eller om det var två gånger? Under förra Nej, förra. men det stämmer. Vi, vi, det var ju, vi gjorde den i slutet av 2020. 20. Då gjorde vi det i november, tror jag vi stängde en riktad nyemission. Ja. Och sen nu i augusti 2021. Och det är ju för er, för att få in mer kapital för att kunna investera? Alltså, mm. Det är inte svårare än så? Nej, i eh, grund och för... botten är det så. Ja, eh, det, är, det är inte som att eh, ni bränner mycket pengar på kontoret, tänker jag. Det är inte så många. Nej. Nej. Det behöver ni inte 800 miljoner till? Det behöver vi inte. Nej. Men vad, hur, Har det varit enklare nu? För det kan jag tänka mig... Eh, hur upplever ni liksom intresset för att investera i er? Mm. Har det ökat också? med att liksom, det finns mycket mer kapital i överflöd, eller vad, vad har varit lite ambitionerna med de här? Eller är det bara att ni ser att det finns så mycket fintechbolag nu, vi behöver mer pengar så vi kan köpa? Ja, jag vilken, ni vilken eller så ände så. vi ska börja, liksom. men, men om vi tittar på <clears throat> Du frågade, har det varit lätt för oss att, mm. att ta in pengar? Så skulle jag vilja säga att eh, det kräver väldigt mycket arbete att uh, göra den typen av kapitalanskaffningar. Det, det är inte så att man bara <går> nej, och det fattar jag med att de sätter bara... upp några möten och sen är det klart. <går> men, nej, men Vi har haft ett otroligt starkt stöd av, av liksom både befintliga uh, aktieägare, men också nya. Då. Och det är ju, varför, man, varför man gör en riktad emission det är ju för att bredda aktieägarbasen och få in nya typer av investerare. Uh, och för att man ganska fort behöver få in pengar, eh, till skillnad från en, en vanlig eh, företrädesemission, som, som är en mycket längre process med, med prospekt och annat. Eh, så det är anledningen. Eh, vi, har, vi har haft tur. Det har gått eh, och Jag tror väl att det kanske går hand i hand med att vi, vi har ett bra track record. Eh, inte så långt, förvisso. Vi har inte funnits i 25 år, men de åren vi har funnits, så har vi levererat väldigt bra. Vi har skapat stora världen för investera och Då tror jag att det har byggt en lojalitet och det har gjort att det har gått, gått fint för oss att ta in pengarna de här gångerna. Ja. Och, och Någonstans så ser ni ju att det finns ganska goda förutsättningar att sätta det där kapitalet i arbete. Ja, absolut. Och, och... Det måste väl ändå vara någonstans grundförutsättningen? Ja, ja, men det är det, ju, det, är det ju såklart. Och det, det är väl delvis en kombination av att eh, Bolagen i portföljen växer och de, de mognar. De blir större. I ja. takt med storlek så konsumerar de mer kapital för att växa ännu fortare. Och I de bolagen vi gillar, vilket är ju alla bolag i vår portfölj än ja. så länge, så, så vill ju vi kunna ha möjligheten att, att vara med och supporta dem fortsatt och också försvara våra ägarandel, så att vi inte blir förutspädda för tidigt. Just det. Och när, när det sker stora rundor, som senast här nu i Creditas i, i och under 2021 i Confio, då, då kräver det en del kapital. Då går det går ganska fort att sätta sprätt på, på, på stora belopp. Då. Ja. Sätta sprätt på. Det låter slarvigt. Vi gör ju lika mycket analys och, och arbete när vi gör en tilläggsinvestering i ett befintligt bolag som när vi gör en förstagångsinvestering. Skillnaden är att det är enklare för oss, för att vi känner bolaget så väl, och, och vi har samma avkastningskrav mm. på en befintlig tillägg som en ny, Det kan vara intressant att veta. Ja, och Hur utvärderar ni det sedan? Alltså har det gått bra? <laughs> när man får köpa på botten, så är det ju ofta en bättre avkastning, än när du får köpa på mm. lite längre uppifrån botten. Ja, och ofta är det så att ju bättre och mer framgångsrika bolagen är, ju längre från botten får du köpa. <laughs> <Ja>. <laughs> så är det ju. Men, men återigen, jag, jag tror att men, vi, men menar du att ni har samma avkastningskrav på varje investering? Ja. Eller är inte det en del av hela Alla investeringar i Creditas hänger ihop, eller ska varje enskild ge det avkastningskrav ni Varje, ja. varje gång vi fattar ett investeringsbeslut ja, okay. om en tilläggsinvestering eller, en, eller i ett nytt bolag, så utvärderar vi det specifika tillfället. För att det är en ny datapunkt, det är en ny värdering oftast. Om det går så bra som det gör för Creditas, så, så blir de värda mer och mer hela tiden. Uh, typiskt sätt då. Ja. Uh, och det gör att det blir dyrare för varje runda ja. att investera. Uh, men vid det specifika tillfället så tittar vi alltid på, och vi har varit ganska transparenta med vad vi vill ha för avkastningskrav. Vi säger att vi vill ha en, en IRR på 30 Det är det vi har. Uh, och Sen kan det vara 35 ibland och det kan vara 28 ibland, men 30 på Wallpark ungefär. Uh, och, uh, och möter inte liksom Enligt vår modell, då, vi bygger en modell och tittar på hur kan vi få 30 på det här? Mm. Eh, och möter inte den, den avkastningsprofilen vårt krav, då, då investerar vi inte. Nej. Då hittar vi någonting annat där det gör det. Eh, och Därför blir det ju, eh, en ganska stor övning varje gång. Eh, så det är inte lättvindigt man bara liksom ger ett befintligt bolag, bara för att man redan äger det, eh, mer pengar. Nej. Nej eh. Otroligt intressant, hur, hur kommer man fram till 30%? Alltså bara, jag, jag, jag fattar att man måste ha ett riktmärke, liksom. ja. man kämpar för det? Det är ju jättebra avkastning. Och ja. Sen är ju det målet, sen får man se vad verkligheten ger, ibland ger ja, det det. Det, det, det en. Ja men absolut, du kan ju hitta vad du vill eller få fram vad du vill i en, en, en Excel-snurra. Men, men vi, vi tycker liksom, vi investerar i tillväxtmarknader, med hö, alltså hög tillväxt, i, i tidiga skeden, där det finns stor potential, med hög risk. Så vi måste kunna leverera en hög avkastning. Och vi tycker väl att just nu i alla fall, att 30 procent, och det är det vi har använt egentligen sedan start, att det är, det, är en rimlig, det är ett rimligt högt ställt krav. Vi, vi vill ställa högre krav på oss själva också. Ja. Och de, de försäljningar jag har gjort den har det varit ja. omkring 30? Ja. ja, det har varit betydligt mer. Jag tror att uh, Tinkoff hade vi nog 65 i IRR på, och uh, Isiko, om jag inte minns fel, 58 kanske. Men omkring 60 på de båda. Ja. Så att där har vi ju liksom överträffat uh, avkastningskraven. Uh, och Det är klart att så hoppas vi att allting ska gå. Ja. Men, men verkligheten uh, ser ju annorlunda ut. Så är det. Vi, har ju, uh, vi pratade om det innan här, off camera, ja. men, vi har, ju, vi har ju två stycken innehav som vi har avyttrat då, ja. utöver de här två framgångsrika som vi gärna pratar om. Det ena är Gebolso i Brasilien, det gick inte enligt plan. Vi kände tillsammans med de andra aktieägarna på bordet att vi vill inte investera mer i det här. Vi känner väl att Ja, Det blir inte intressant helt enkelt att stoppa pengar. Vi kan inte se hur vi ska kunna eh, lösa det här. Och det, då blev de förvärvade, så att då fick vi tillbaka lite grann pengar där, men det blev ju liksom en, en, en stor förlust ändå. Eh, och sen är det Sherpa eh, ja. som är i Brasilien också, eh, som var betydligt mindre, men de blev också förvärvade. Eh, men de blev förvärvade med en, i en nedåtgående trend, kan man säga, som gjorde att det, det blev också en, en, en nedskrivning. Så det är de två, liksom, de två negativa eventsen vi har haft, mm. som har dragit ner den totala IRR. Men så har vi då haft i 60% range ändå som, som har kompenserat för det. Just det. Eh, nej, sorry, man kan inte vinna på alla hästar, höll jag på men, men det, det ligger någonting Men det är därför man får sprida sina risker. Ja, eh, så men inga, inga liksom sådana här allvarliga konkurser? eller att det för jag tänker, det borde ändå vara mycket vanligare bland bolag i de här marknaderna, att det blir konkurser. Ja. Sen kommer ni, ni har förmodligen liksom kommit in i ett senare skede, där de har kommit upp en bit och fått lite mer attention. Ja, eh, nej, det, det är de här två casen. Och, och eh, Gabols har vi grubblat väldigt mycket över. vad fick det som det gick? Eh, det var ju en investering som vi investerade 30 miljoner dollar i, eh, som vi successivt skrev ner, för att vi ja kunde inte motivera det värdet. I början så gick det fantastiskt, men sen så vände trenden. Och, och Då var vi transparenta med marknaden och hela tiden skrev ner värdet i takt med den prognosen vi hade kunnat se se. Till slut så blev de förvärvade, och då var det från en låg nivå förvisso. Då hade vi tagit den över tid, men, men tittar man i nominella pengar så är ju, det är inte en jättebra investering att investera 30 och får tillbaka 3. Nej, det är det absolut inte. Det är superdåligt. Ja. <laughs> Och det, det har vi såklart ägnat ja. kanske oproportionerligt mycket tid åt att analysera varför det gick som det gick. Och Vi, vi, vi vill ju vinna varje gång. Vi Vad var kommer ni fram till? Jag hatar <laughs> ju ja, det. Jag tror att uh, faktum är att <clears throat> det som många gånger händer med bolag som kanske kantrar eller drar iväg, det är att man har... Uh, och Det här är vad vi tror händer i det här bolaget. Uh, att man, har, man har en grundprodukt uh, eller en tjänst, som, som man är väldigt skicklig uh, på att, att uh, exekvera på. Uh, och Så länge man fokuserar på den, så går det väldigt bra, och det var precis det som hände. Uh, men sen började man experimentera med andra saker, som inte nödvändigtvis var relaterade till liksom, grundidén och grundprodukten i bolaget. Och Jag tror att lärdomen är att bara för att du är en, en skicklig och duktig entreprenör på en sak, så behöver inte det betyda att du nödvändigtvis också är jätteduktig på andra saker, eh, eller andra typer av tjänster eller produkter. Och I, i Gabols fall så var det, det var en PFM, Personal Finance Manager, eh, som byggde en, en, en stor eh, kunddatabas, och tanken var att man skulle börja tjäna pengar på de där mycket längre fram, men så ville man ganska snabbt börja generera intäkter, eh, och på grund av att man hade så mycket data så tänkte man att Ja, men vi, det är inget problem att börja med tror eh, på det vi pratade om innan. Mm, okay, yeah. eh, och då gick det ganska snabbt eh, till en situation där nej, men det såg kanon ut i början, och sen så märkte man att några av de liksom tidigare eh, gamla eh, ja, lånen, helt enkelt, från tidigare lånboken, de började helt plötsligt börja kantra. Man ser att performance blir mycket sämre eh, i, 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 i kvaliteten. Och Då står man inför en situation, ska vi liksom double down investera mer i det, eller ska vi liksom bara stänga det här nu innan det går för långt? Och Det var det som egentligen drev fokuset från mm. huvudaffären och sen så resten av historia. Då. Så jag tror det är exakt tink men sen ville hitta ett annat snabbare sätt att tjäna pengar ja. och där sket skett sig. Ja. Ja. Men det är otroligt viktigt att dra lärdomar från sina investeringar. Ja, du, det... I allhetens ja. namn, du lär dig ju inte ett skit på en framgångsinvestering där du stoppar in pengar och det bara går rakt upp genom stjärnorna. Det är ja. bara, och de styrelsemötena, ja, high five och ryggdunka, ja det går jättebra, härligt är ju det. Liksom. Men, ja. men den, den tunga lärdomen, det kommer ju från de gånger det inte går som du har tänkt. Ja. Så är det. Du, vi måste snacka lite Confio också, ja. hoppas ett bra tag. Men, för det är ju det näst största innehavet. Ja. Senaste rapporten typ 25 ja. Nu får man se när nästa rapport dyker upp. Confio, mm. vad gör de? Confio eh, opererar i Mexiko. De fokuserar på småbolag, kan man säga. Och det är, i, I grund och botten så var det en, en, återigen en digital låneplattform riktad mot SMI-marknaden som erbjuder olika typer av krediter till dem. Idag är Konfi någonting helt annat. De, de är ett techbolag, det är så de profilerar sig. Ett techbolag som bygger finansiella tjänster och produkter för SMI-bolag. Så vi, vi ser väl Konfi som... Fortnox? Nej. Ja, Fortnox är, är ju en del av deras erbjudande. Ja. Så Konfi att, att erbjuder då krediter å ena sidan och sen har de liksom ERP å andra sidan. Ja. Och sen betalningslösningar, payments. Ja, så det är liksom tre stycken ja. strategiska punkter kan man säga, vad Konfu håller på med. Men det sammantaget så är det... Uh, vi, vi ser väl dem som att det, de, de kommer bli liksom den, den digitala SMI-banken uh, i ja. Mexiko. Uh, Typ Svea ekonomi och Fortnox. Och Man vill hitta svenska Slightly more sexy. <laughs> <Ja. laughs> absolut. No disrespect men ja. um, Nej men absolut. Nej, men de, de är helt fokuserade på småbolag. Det ja. en att av många, många fintechbolag som går efter konsumentledet. Vi älskar uh, småbolagssidan för att de är så oälskade av alla. Uh, och så underreserv på alla sätt och vis. Mm. Och det finns väldigt mycket data uh, att få från dem. Iconf uh, uh, är ett sensationellt bra bolag. Jag älskar det. Vårt andra största. Ja. Spännande. Mm. Du, Henrik, vi kan prata jättemycket om Emerging och ja, fint och allt sånt där. Du, stort tack för att du kom tillbaka hit och delade en massa tankar och insikter. Tack för att du fick komma. Du, kom det, är, det är alltid roligt att få en uppdatering på hur det går. Avslutande bara sådär, hur, mm. hur ser, ser framtidsutsikterna ut 2022? De är, liksom, de är så ljusa är så att vi tar på oss solglasögonen. Ja. Nej, men vi, det, det, vi tycker att det ser jättepositivt ut. Vi har bra, bra momentum i portföljen. Våra fem största innehav är välkapitaliserade nu om man tittar storleksmässigt. Och de har tagit in pengar så de är liksom i en position där de kan fortsätta växa. Det tar lite pressure av oss. Um, vi har ju gjort en, en, en rad olika initiativ. Vi, vi uh, flyttade ju från Bermuda till Sverige. Uh, ja, um, och är nu är svenska ett bolag. skapa uh, skapar mer, mer governance, och struktur och, och transparens kanske, uh, gentemot aktieägarna. Det är möjliga för andra fonder att äga oss. Uh, vi har, uh, jag tror Dave skrev det i sitt vd-ord i Q3. Vi har initierat en process för att börja utvärdera och se om det är dags för oss att kanske flytta till huvudmarknaden från mm. First North. Uh, och och vi, återigen, vi utvärderade 300 dealer. Vi ska bara fortsätta hitta de bästa, ja. som ska passera genom nålsögat. Vi har haft otroligt lojala och i aktieägare, och fått in en massa nya genom de här två nya emissionerna. Framtiden ser ljus ut, tycker jag. Det är kul. Och Vi opererar i en, en verkligen het sektor, kan man säga. Jepp. Du, det är, det, det är... bullish. Det, det, är bullish, ja. det är båda gott. Det är, nej, men det, jag, jag förstår dig. Det, alltså det, är, det är otroligt spännande med, med fintech. Mm. Ja, det är ju en het sektor, mm. och det är tjänster och produkter som verkligen förändrar. Mm. Förändrar för konsumenten, mm. men också förändrar ekonomiska förutsättningar. Alltså för De här bolagen de är otroligt lönsamma, mm. om man hittar den rätta Knicket ja. Spännande att höra mer och följa hur det går för de här bolagen. Vi håller kontakten. Du, det gör vi. Tack än en gång för att du kom hit spar den. Tack!